Jag tycker också att det är bra med den här typen av fora där man kan samlas kring frågor inom hälso- och sjukvården, diskutera det ganska förutsättningslöst. Jag tycker det var två ord som jag fastnade i för i den här era råd. Det var patient och så var det kunskap. Det är ju vad allting handlar om som vi verkar för. Man verkar ta hand om patienten och vi gör det med hjälp av vår kunskap. Jag känner inte så mycket att makt kanske är så aktuellt här eftersom vår patient är ju alltid i underläge kunskapsmässigt och här måste man ha ett särskilt förhållningssätt som ju bygger på etik och så. Så att det handlar mer om medverkan. Redan innan Helen sa det här ordet, säkert 10 gånger hade jag ringat in det och det var ordet behov. Jag håller med där, vi måste utgå från patientens behov. Det är ju patienten vi är till för och det är patienten vi ska verka för. Och utifrån det så tycker jag att de allra flesta av de här råden passar in. Jag skulle vilja skärpa dem något i just det avseendet faktiskt. Vad som är viktigt när det gäller då patientens behov, det är ju att patienten ska kunna fatta informerade val. Och då måste vi ha tillgänglighet på de oändliga datamängder som finns av resultat i olika nationella kvalitetsregister. De måste bli förståeliga och läsbara för patienten. Inte på det sättet som kvällspressen skriver, utan men ändå på ett objektivt sätt tillgängliga. När vi får en patient som vet lite mer om sin vård, då behöver inte patienten heller acceptera att bli instoppad i olika vårdprogram. Man kan ju faktiskt välja att avstå från vård. Man kanske vill ha något där man blir mindre illamående när man får cancer. Och det är det här med risknytta. Där kan patienten vara med. Och ur ett samhällsperspektiv och styrningsperspektiv så får man titta på skapat värde kontra kostnad. Och det kanske jag skulle föreslå att man kunde överväga och addera i de här riktlinjerna. Det är viktigt ur patientens synpunkt. Sen ska jag inte gå in på organisationer inom sjukvården, för det är många som alltid håller på att organisera om. Utan bara säga tänk på patientens behov här och inte på egna behov eller andra politiska eller professionella behov som kan styra sånt. Innan jag också kommenterar det här med landsting så skulle jag vilja säga två saker som också kanske skulle kunna adderas här. Det ena är det här med alla tester som vi gör på patienten. Att vi för dem närmare patienterna. Det här med point of care testing, bildåtergivning etc. Och det länkar ju sen mot e-hälsa. Där vi på våra kronikergrupper vill föra ut vården närmare patienten i patientens hemmiljö. Det var två ord sa jag här som jag tyckte var bra. Det var patient och kunskap. Och kunskap bygger på forskning, utveckling och utbildning. Annars så tappar vi kunskapen efter en generation verksamma. Och det perspektivet kanske man också kunde stärka något. Att i den här nya verkligheten som vi ser nu är det viktigt att värna om utbildningen av nya medarbetare. Och också utveckla vården som vi har. Det är väldigt viktigt. Landstingen har ett särskilt ansvar tycker jag när det gäller ersättningsmodellerna. Det är inte okej som det är nu. Och jag säger det därför att man skapar ersättningsmodeller som styr åt fel håll. För mig så ska ersättningsmodeller styra mot gruppnytta. Varför säger jag det? Jo, därför att om ersättningsmodellerna styr för mycket på individ, då kommer ekonomiska incitament in i läkar-patientrelationen. Och då blir det helt fel. Detta måste bedömas på gruppnivå och så är inte fallet i alla landsting idag. Och för att kunna värdera värdet för patienten som skapas så måste vi ha gemensamma utvärderingssystem i Sverige. Sen kan landstingen ha olika sätt att komma fram till de här målen, det vill säga huvudfrågan kan besvaras olika i olika landsting. Men utvärdering och grundfundament för ersättningssystemet är viktigt att man skapar. Där känner jag väl kanske att landstingen har varit något långsamma i sin utveckling, om jag uttrycker mig så. Tack.